Hej och mycket välkomna ska ni vara till Jämtland och till Åre där vi har parkerat vår husbil. Och det här fantastiska landskapet som ni ser bakom mig, det bjuder naturligtvis på oändliga möjligheter till aktiviteter. Och i det här programmet så ska vi testa både det som ger pirr i magen och det som bara är lugnt och vackert. Mycket välkomna och följa med. När man talar om Åre så tänker de flesta säkert på snö och skidor. Men faktum är att under sommaren så är utbudet ännu bredare. Höga berg, djupa dalar och god tillgång på H2O gör att förutsättningarna för fartfyllda vattenaktiviteter som forsränning är optimala. Eftersom jag vill se vad man bjuds på om man går all in så har jag bokat in en hel dag till Gevsjöströmmarna. Och den här turen har 18 års gräns. Alltså jag går igång på när det är på riktigt. Så det här är en riktig tur. Det är inte bara som man kan inte bara följa med utan även besättningen måste vara samtrimmad. Och vi börjar ju alltid med kort genomgång i forsen. Vi tar på oss all utrustning och sen går igenom säkerheten. Vi övar oss ganska länge så att vi vågar ta ner besättningen ner för strömmen. Naturen verkar själv ha varit med på noterna när denna sträcka skapades, för färden inleds med den lagom branta trappan där vi får en första smak av vad som väntar längre ner i strömmen. På några ställen så är forsen allt för brutal för att vi ska kunna fortsätta. Då blir det till att bära runt båtarna och sjösätta dem i något mindre våldsamma vatten. Det är dock inte bara vattnet som utgör en potentiell fara. Den så kallade giljotinen är nästa utmaning och här måste vi ducka för att inte tappa huvudet då vattenmassorna trycker oss upp mot de utstickande bergssidorna. Och skulle det vara så att alla passagerare är med när passagen avklarats, då firas det med en high five. Sedan väntar en underbar lunchpaus med möjlighet att känna på forsens krafter utan gummibåtens trygga inhägnad. Det jag också tycker är viktigt är att man både ska få det här actionladdade, men sen ska man även känna det här lugnet, den här skönheten. Så att man stannar upp på turen och ta en kaffe, sitta och njut, sitta och titta på forsen, sitta och begrunda. Jag tror det är bra med de här kontrasterna. Mätt och belåten känner jag mig redo för dagens största utmaning. Framför oss så har vi Storforsen som är redo att ge oss allt vi kan önska oss och lite till. Adrenalinet pumpar i ådrorna och inte ett öga är torrt, bokstavligt talat. Alltså folk blir ju otroligt glada av att komma ut och utmana sig själv. Det vill ju vi också. Vi vill att gästerna ska känna att de får med sig någonting och att de också vuxit som människor och utmanat sig. Med utsikt mot den berömda skutan hittar vi Åre camping. Och det är här vi har parkerat vårt ekipage under vistelsen i Jämtland. Anläggningen är ett utmärkt alternativ för dig som söker en mindre familjeägd camping. Här finns 74 tomter, 5 stugor och nyrenoverade serviceutrymmen. Här bjuds det på ett naturligt lugn, vilket kan vara skönt efter dagens kanske mer fartfyllda upplevelser. Ja, ni får ursäkta röra mig, vi sitter och kikar på bildmaterialet från forsfärden som vi precis hemkomna från och det ser faktiskt lika roligt ut som det var. Men nu är vi hungriga, så nu blir det middag. Det blir renskavsgryta med mesmör och lingon. Vi börjar med att hacka löken smått. Lägg smör i en panna och stek löken tillsammans med renskavet. Är köttet fruset så kan du ta en gaffel och riva skivorna i mindre bitar. Krydda med salt och peppar.
Lägg sedan över allt i en kastrull där det hålls varmt medan du kokar upp potatisen. Sedan är det dags att steka kantarellerna. Och är det inte säsong så går det naturligtvis bra med till exempel champinjoner. Då är det dags för såsen som består av vatten, viltfond, grädde, messmör och timjan. Låt det koka ett par minuter och tillsätt sedan ett par matskedar rårörda lingon. Och vill du ha såsen lite tjockare så kan du reda av den med majsenamjöl som du först rör ut i lite vatten. Så på bordet står alltså renskavsgryta med kantareller, messmörsås, lingon och potatis. Så laddar vi batterierna inför morgondagen. Då ska vi åka och fiska. Fiske i allmänhet och flugfiske i synnerhet är någonting som jag tyvärr allt för sällan tar mig tid att njuta av. För att inte missa detta unika tillfälle och för att försäkra mig om att jag kommer till de bästa platserna så har jag bokat in en fiskeguide. Och tillsammans så tar vi oss till Handöl, 1 timme från Åre mot den norska gränsen. Det bästa med fisket tycker jag det är lugnet, friheten. Bara sitta ner och se fisken vaka alldeles någon meter utanför den. Och välja ut en fluga och hitta rätt fluga framför allt. Och så presentera det på ett fint sätt. I dessa vatten så är det öring och röding som lockar. Men först så måste jag damma av tekniken. Och som du tänker en klocka så ungefär mellan 1 och 11 ska stoppen ske mellan. Eller hur? En pendel. Tänk att något som ser så enkelt ut kan vara så väldigt svårt. I alla fall om man saknar såväl koordination som timing. Jag är för dålig fart. Så lugna. Lugna men bestämda stopp. Ja. Så lägger vi ut. Men till slut så sitter allt igen och jag kan njuta av naturupplevelsen i en miljö som hade platsat i vilken Hollywoodproduktion som helst. Och till slut blir det napp. Jag får ett oförglömligt minne och rödingen får en puss. Osäker på vem av oss som blev gladast. Dags att ladda batterierna inför nattens fortsatta fiskeäventyr. På menyn står kokkaffe, renklämma och en 5-stjärnig utsikt. Du som upplevt nattfiske vet säkert vilken nästan mystisk känsla som kan infinna sig under den ljusa sommarhimlen. Allt är tyst och trots att klockan passerat midnatt för länge sedan så är det ingen som känner den minsta trötthet. Detta är campingsemester med guldkant. Klockan är 2:15. Det är lördag morgon. Solen är på väg upp över Åreskutan och jag har fått hugg. En söt liten röding är på väg in. Kolla. Och vi två vill tacka så mycket för att ni har varit med oss här i Jämtland och hoppas att vi ses snart igen. Antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Forspaddlingen genomfördes med äventyrligt i Åre. Fiskeguiden bokades via Duveds fiske och under vår vistelse bodde vi på Åre camping.